fastrar och kusiner och de övriga. Nu ska vi ut för första gången och promenera. Och där är bröderna. Ska du säga hej Leo? Hej! Och hej! Och där är pappa med sin leksak. Ska filma hela händelsen. Uppifrån, från luften! Och här är jag. Hej då! Och här är mamma. Hej, hej! Hej. Я породишь, но...